brunst här nu. Och det är sån sjukt bra respons alltså. Jag har aldrig haft sån utdelning som jag har. Jag har gjort 4 lockpass idag och jag har lockat in 1 bock på varje pass. Skjutit på 2 av dem. Nej, nu har jag lite att göra här tror jag. 5 och flå och... Sen är det bara ut igen. Nya tag.